Kestrup slog vad på oxentiden om vem som kunde gå med mest i vikt. Jag tror väl att det var någon slags sån här procent, för Ken är mycket mindre än tegeltaket. Ja, och Ken, han har ju sagt det, att han aldrig förlorar någonting som beror på viljan. Och denna Ken, denna martyr, han var nära döden efter det här valet. Därför att han hade inte bara gått ner mest, även i absoluta tal. Han hade inte ätit på ett antal dagar. Och sista tre dagarna, till, och inte druckit, tillbringade han i en bastu och gick ner ytterligare ett par kilo. Så när de lyckades ta sig till hans lägenhet så fick de ringa på dörren länge. För han orkade inte gå och öppna. Han hade inte krafter för det. Men han lyckades släpa sig i en badrock som förut var för liten och nu var alldeles för stor. Så såg han ut som någonting som hade kommit från ett tyst koncentrationsläger. Så viljestark är denna Ken Lennart. För övrigt kan han ta en vinare på 9 sekunder. Kan du det?